Hur stor är sannolikheten för att få just en sexa med den blå tärningen och en femma med den röda? För att räkna ut det så har jag skrivit upp alla olika möjligheter som finns. Den blåa tärningen har vi här på den här x-axeln och på y-axeln här har vi den röda möjligheten. Och det är 6 möjligheter för varje tärning. Och det här till exempel representerar att få en etta med blå och en etta med röd. Och en tvåa med blå och en etta med röd och så vidare. Och tittar vi hur många olika möjligheter det finns när vi parar ihop de här så är det 36 möjligheter. Om vi räknar alla de här paren. Det är 6 stycken på den och 6 stycken där. Och 6 gånger 6 är ju 36. Så 36 olika par finns det här. Och ska vi titta vad den här finns då. En blå sexa och en röd femma. Så är ju det här. En blå sexa och en röd femma. Den där. Och det är alltså en enda möjlighet av 36. Så det finns ju inga andra sådana här. Så sannolikheten för att få en blå sexa och röd femma. Alltså så här skriver då P är beteckningen för sannolikhet. Beteckningen för, eller ska vi säga, sannolikheten för en blå sexa och en röd femma. Den sannolikheten är 1/36. Nu vill jag räkna ut vad sannolikheten är för att den sammanlagda summan är 5 när jag slår 2 tärningar. Och då kan jag titta här igen vad de finns. Det skulle till exempel då kunna vara att jag slår en etta med den blåa och en 4 med den röda. Men det skulle också kunna vara till exempel att jag slår en 3 med den blåa, en 2 med den röda. Men det skulle också kunna vara en 3 med den röda och en 2 med den blåa. Och tittar jag här nu så kan jag försöka hitta vilka de är där summan blir 5. Och då hade vi ju 3 och 2, 2 och 3, 4 och 1 och 1 och 4. Det är de 4 möjligheterna det finns att få summan 5. Det finns inga andra. Så det är alltså 4 möjligheter av 36, 4/36. Eller om jag förkortar med 4 så får jag ju en 1/9. Jag gör alltså så här. Delar både täljare och nämnare med 4 så får jag en 1/9. Det är sannolikheten att jag ska få summan 5.